Kan du berätta lite om Vilda djurboken? Ja, det är en bok som handlar om 25 stycken svenska djur. Lite av favoritdjur kan man säga i svensk natur, för alla är framröstade på 80-talet för att bli landskapsdjur. Så det är symboler för olika landskap. Men den här boken så fokuserar vi bara på själva djuren, inte på landskapet. Vad kan man få veta då om man läser den? Ja, det är massor. Det är så roligt med djur, för om man tar en art, vilken som helst egentligen, och sen så grottar man ner sig ordentligt i den, så finns det massor av fascinerande fakta om i stort sett varje djur. Som till exempel att haren bajsar 475 små pluttar varje dag, tycker jag är fantastiskt roligt att den gör. Och att någon också har suttit och räknat tycker jag är kul. Var kommer ditt naturintresse ifrån? Det har funnits där ända sedan jag var liten. De här skogarna, jag är uppvuxen här i närheten av det här området. Och jag sprang jämt och vände på stenar och letade smådjur och hovade i små dammar och sådär. Så mitt naturintresse har funnits så länge jag kan minnas. Har du något favoritdjur i boken? Det är många. De är fina på olika sätt. Hasselmusen har varit ett favoritdjur sedan jag var jätteliten. Jag gjorde en hasselmus i slöjden i lågstadiet, kommer jag ihåg. Och fjällräven tycker jag också är fantastisk. Vem ska läsa den här boken? Den här boken riktar sig dels till ganska små barn, men den håller också långt upp i åldrarna. Och jag tror även som vuxen, om man läser det för sina barn, så finns det väldigt mycket fakta som man inte hade en aning om innan. Så det är en bred publik, tänker jag mig.